Mossa, mossa på er alla människobarnen. Idag är det nytt kapitel igen. Och då står det X och Y och X. Det blir en tia och ett I, ett etta och en tia igen. Och då tian kommer efter ettan. Då blir det 9. Så det här är kapitlet 10 plus 9. Det är kapitel 19. Och det heter den stora fågelsjön. Jarro, gräsanden. På östra stranden av Vättern ligger Omberg. Öster om Omberg ligger Dagsmosse. Öster om Dagsmosse ligger sjön Tåkern. Runt omkring Tåkern utbreder sig den stora jämna Östgötaslätten. Tåkern är en ganska stor sjö och än större lär den ha varit förr i världen. Men så tyckte människorna att den täckte över en allt för stor del av den fruktbara slätten. Och de försökte att tappa ut vattnet ur den för att komma åt att så och skörda på sjöbottnen. Det lyckades de dock inte att torrlägga hela sjön som väl hade varit meningen, utan den gömmer alltjämt bort en massa land. Men efter urtappningen har sjön blivit så grund att den nästan ingenstans är mer än ett par meter djup. Stränderna har blivit sanka och dyiga. Mader och överallt ute i sjön sticker små dyholmar upp över vattenytan. Nu finns det en som tycker om att stå med fötterna i vattnet, bara den får ha kroppen och huvudet upp i luften. Och det är vassen. Den kan inte finna något bättre ställe att växa på än utefter de långgrunda tåkernstränderna och runt de små dyholmarna. Den trivs väl så väl att den blir mer än manshög och så tät att det är nästan omöjligt att skjuta fram en båt genom den. Den bildar en bred grön inhägnad runt omkring hela sjön, så att denna bara är tillgänglig på några ställen där människorna har skaffat bort vassen. Men om vassen stänger ute människorna ger den till gengäld skydd och hägn åt en mängd andra. Inne i vassen finns det mångfaldiga små dammar och kanaler med grönt stillastående vatten där andnaten och naten frodas och där mygglarver, fiskyngel och klumpmaskar kläcks ut i oräkneliga skaror. Och vid stränderna av dessa små dammar och kanaler finns en myckenhet väl undandolda platser där sjöfåglarna kan kläcka sina ägg och föda upp sina ungar utan att bli störda av vare sig fiender eller matbekymmer. Det bor också en orimlig massa fåglar i Tåkernvassen och flera samlas dit år för år, allt som det blir bekant vilken präktigt uppehållsort det här är. Det första som slog sig ner här var gräsänderna och de bor där ännu i tusentals. Men de äger inte mer hela sjön utan de har måste dela med sig av utrymmet åt svanar och doppingar och sothöns och lommar och skedänder och en hel hop andra. Tåkern är säkerligen den största och yppersta fågelsjö som finns i hela landet. Och fåglarna måste skatta sig lyckliga så länge som de äger en sån tillflyktsort. Men det är ovisst hur lång tid de får behålla väldet över vassruggar och dystränder. För människorna kan inte glömma att sjön breder ut sig över en myckenhet god och fruktbar jord. Och gång efter annan kommer det upp förslag bland dem att de ska torrlägga den.
Och om dessa förslag gick i verkställighet blev de mångtusende vattenfåglarna tvungna att flytta från trakten. På den tiden då Nils Holgersson for omkring med vildgässen fanns vid tåken en gräsand som hette Jarro. Det var en ungfågel som hade levat bara en sommar, en höst och en vinter. Nu var det hans första vår. Han var nyss hemkommen från Nordafrika och hade nått tåken i så god tid att isen ännu låg kvar på sjön. En kväll när han och de andra unga andrakarna roade sig med att sträcka sig fram och tillbaka över sjön lossade en jägare av ett par skott efter dem och Jarro träffades i bröstet. Han trodde att han skulle dö, men för att den som hade skjutit honom inte skulle få honom i sitt våld fortsatte han att flyga så länge som han möjligen kunde. Han tänkte inte på vart han styrde kosan utan strävade bara att komma så långt bort som möjligt. När krafterna svek honom så att han inte kunde flyga längre befann han sig inte mer över sjön. Han hade flugit ett stycke in i land och sjönk nu ner framför ingången till en av de stora bondgårdarna som reste sig över Tåkernstranden. Kort därefter gick en ung dräng över gården. Han fick syn på Jarro och kom och lyfte upp honom. Men Jarro, som inte begärde annat än att få dö i fred, samlade då sina sista krafter och nöp drängen hårt i fingret för att denna skulle släppa honom. Inte lyckades det Jarro att göra sig fri, men det där anfallet hade ändå det goda med sig att drängen märkte att fågeln levde. Han bar honom helt varligen in i stugan och visade honom för matmoder, som var en ung kvinna med ett milt ansikte. Hon tog genast Jarro från drängen, smekte honom över ryggen och torkade bort blodet som sipprade fram genom halsdunet. Hon betraktade honom mycket noga och när hon såg hur vacker han var med sina mörka med sitt mörkgröna glänsande huvud, sitt vita halsband, sin brunröda rygg och sin blåa vingspegel, tyckte hon säkert att det var synd att han skulle dö. Hon gjorde raskt i ordning en korg där hon bäddade ner fågeln. Jarro hade hela tiden flaxat och kämpat för att komma loss, men när han nu förstod att människorna inte ämnade döda honom la han med en känsla av välbehag till rätta i korgen. Nu först märktes det hur utmattad han var av plågor och blodförlust. Matmodern bar korgen över golvet för att ställa den i vrån vid spisen. Men redan innan hon satte ner den hade Jarro slutit ögonen och sjunkit i sömn. Om en stund vaknade Jarro via att någon sakta stötte till honom. När han slog upp ögonen erfor han en så stor skräck att han höll på att mista sansen. Nu var han väl förlorad, för här stod den som var farligare än både människor och rovfåglar. Det var ingen mindre än Caesar själv, den långhåriga fågelhunden som nyfiket nosade på honom. Hur ömkansvärt rädd hade inte Jarro varit förra sommaren när han ännu var en liten gul dununge. Var gång det hade ljudit över vassruggarna. Caesar kommer! Caesar kommer! När han hade sett den brun och vitfläckiga hunden med det tandfyllda gapet komma vadande genom vassen hade han sig trott skåda döden själv. Han hade alltid hoppats att han inte skulle behöva uppleva den stunden när han mötte Caesar öga mot öga. Men han måtte till sin olycka råkat falla ner i den gården där Caesar var hemma. För nu stod han där över honom. Vad är du för en? Brummade han. Hur har du kommit in i stugan? Hör du inte hemma nere bland vassruggarna? Det var med knapp nöd Jarro kunde förmoda att svara.
Var inte ond på mig, Cesar, därför att jag har kommit in i stugan, sa han. Det är inte mitt fel. Jag har blivit skadskjuten. Det är människorna själva som lagt mig i den här korgen. Ja, så det är människorna själva som har lagt dig hit, sa Cesar. Då är det säkert deras mening att bota dig. Fast jag för min del tycker att det skulle göra klokare att äta upp dig när du är i deras våld. Men i alla fall så är du fridlyst i stugan. Du behöver inte se så rädd ut. Nu är vi inte nere på tåken. Härmed gick Cesar och la sig att sova framför den flammande spisbrasan. Så snart Jarro förstod att denna gräsliga fara var förbi föll den stora mattigheten över honom och han sjönk på nytt i sömn. Nästa gång Jarro vaknade såg han att ett fat med gryn och vatten stod framför honom. Han var ännu ganska sjuk, men han kände sig hungrig i alla fall och började äta. Och när matmodern såg att han åt kom hon fram och smekte honom och såg glad ut. Därefter somnade Jarro in på nytt. Under flera dagar gjorde han ingenting annat än åt och sov. En morgon kände sig Jarro så frisk att han steg upp ur korgen och vandrade framåt golvet. Men han hade inte hunnit långt förrän han föll omkull och blev liggande. Då kom Cesar, öppnade sin stora gap och fattade om honom. Jarro trodde naturligtvis att hunden ämnade bita ihjäl honom. Men Cesar bar honom tillbaks till korgen utan att skada honom. Härav fick Jarro ett sånt förtroende till Cesar att han vid nästa utfärd i stugan gick fram till hunden och la sig bredvid honom. Och efter detta, då blev Cesar och han goda vänner. Och Jarro låg var dag flera timmar och sov mellan Cesars tassar. Ännu större tillgivenheten för Cesar kände Jarro för matmodern. För henne erfor han inte den minsta skräck, utan han strök sitt huvud mot hennes hand när hon kom och gav honom mat. När hon gick ut ur stugan suckade han av sorg, och när hon kom tillbaks ropade han välkommen till henne på sitt eget språk. Jarro glömde alldeles bort hur rädd han hade varit för både hundar och människor förr i världen. Han tyckte att de var blida och goda och han älskade dem. Han önskade att han vore frisk så att han kunde flyga ner till tåken och tala om för gräsänderna att deras gamla fiender inte var farliga och att de inte alls behövde frukta dem. Han hade lagt märke till att såväl människorna som Cesar hade lugna ögon som det gjorde en gott att se in i. Den enda i stugan vars blickar han inte gärna ville möta var Klorina, stugkatten. Hon gjorde honom ingenting ont hon heller, men han kunde inte fatta något förtroende för henne. Dessutom retades hon ständigt med honom därför att han älskade människorna. Du tror att de vårdar dig därför att de tycker om dig, sa Klorina. Vänta bara tills du blir lagom fet. Då vrider de nacken av dig. Jag känner till dem, ja. Jarro hade ett dömt och tillgivet hjärta som alla fåglar och blev outsägligt bedrövad när han hörde detta. Han kunde inte tänka sig att matmodern skulle vrida halsen av honom, och inte heller kunde han tro något sånt om hennes son, den lille gossen som brukade sitta i timtal bredvid hans koll och jollra och småprata. Han tyckte sig förstå att de båda kände samma kärlek för honom som han för dem. En dag då Jarro och Cesar låg på den vanliga platsen framför spisen satt Klorina uppe på spishällen och började att retas med gräsanden. Jag undrar, Jarro, vad ni gräsänder ska ta er till nästa år när tåken blir urtappad och förvandlad till åker, sa Klorina. Vad är det du säger, Klorina, ropade Jarro och sprang upp helt förfärad. Jag glömmer alltid, Jarro, att inte du så som Cesar och jag förstår människornas språk, svarade katten.
Annars skulle du väl ha hört att de karlar som igår var inne i stugan talade om att allt vattnet skulle tappas ur tåken och att sjöbottnen nästa år skulle ligga torr som ett stuggolv. Och nu undrar jag vart ni gräsänder då ska ta vägen. När Jarro hörde detta tal blev han så ond att han väste som en snok. Du är lika elak som en sothöna, skrek han till Klorina. Du vill bara reta upp mig mot människorna. Jag tror inte att de vill göra något sånt. Det måtte väl veta att tåken är gräsänernas egendom. Varför skulle de göra så många fåglar hemlösa och olyckliga? Du har säkert tittat på allt det här för att skrämma mig. Jag önskar att du måtte bli söndersliten av Gorgo, örnen. Jag önskar att matmor måste klippa av dig morrhåren. Men Jarro kunde inte tysta ner Klorina med detta utfall. Jaså, du tror jag ljuger, sa hon. Fråga då Cesar. Han var också inne i stugan igår kväll. Cesar ljuger aldrig. Cesar, sa Jarro. Du förstår människornas språk mycket bättre än Klorina. Säg att hon inte har hört rätt. Tänk hur det skulle bli om människorna torrlade tåken och förvandlade sjöbottnen till åker. Då skulle där inte längre finnas nate eller andmat för de vuxna änderna och inte fiskyngel eller grodungar eller mygglarver för andungarna. Då skulle också vassruggarna försvinna där andungar nu kan hålla sig dolda ända tills de kan flyga. Alla änder skulle tvingas att flytta härifrån och söka sig en annan bostad. Men var skulle de finna en sån tillflyktsort som tåken? Cesar, säg att Klorina inte har hört rätt. Det var märkvärdigt att ge akt på Cesars uppförande under detta samtal. Han hade varit klarvaken hela tiden förut. Men nu, när Jarro vände sig till honom, gäspade han, la ner sin långa nos på framtassarna och sov djupt inom ett ögonblick. Kattan såg ner på Cesar med ett illvarigt leende. Jag tror att Cesar inte bryr sig om att svara dig, sa hon till Jarro. Det är med honom som med alla hundar. De vill aldrig erkänna att människorna kan göra något orätt. Men du kan lita på mitt ord i alla fall. Jag ska säga dig varför de vill torrlägga sjön just nu. Så länge som ni gräsänder ännu har väldet på tåken ville de inte tappa ur den, för av er hade det ändå någon nytta. Men nu har ju doppingar och sotöns och andra fåglar som inte är matnyttiga inkräktat nära nog alla vassruggarna. Och människorna tycker inte att de behöver hålla sjön vid makt för deras skull. Jarro brydde sig inte om att svara Klorina. Men han lyfte upp huvudet och ropade i Cesars öra. Cesar, du vet att på tåken ännu finns så många änder att de fyller luften som skyar. Säg att det inte är sant att människorna ämnar göra alla dessa hemlösa. Härvid for Cesar upp och gjorde ett häftigt utfall mot Klorina att hon måste rädda sig upp på en hylla. Jag ska lära dig att tala där tyst när jag vill sova, röd Cesar. Nu vet jag att det är en fråga om att tappa vattnet ur sjön nu i år. Men om detta har det talats många gånger förut utan att det har blivit någonting utav. Och den där urtappningen är en sak som jag inte gillar. Men för hur skulle det gå med jakten om tåken blev torrlagd? Du är ett nöt som gläder dig åt något sånt. Vad ska du och jag roa oss med när det inte mer finns några fåglar på tåken? Så var den avsnittet klart. Nästa gång heter avsnittet Lockfågel.